Välkomna allihopa till en ny video, hoppas ni mår fett bra. Jag står här och är King Kong. I alla fall, välkomna till en ny video, jävligt kul. Hoppas ni mår fett bra, jag är fett taggad. Jag, Daniel Theo, där bak, tjena. Vi ska till Skåne nu en vecka, vi är borta en vecka. Vi ska till Adrian, my man, i Vellinge. Undrar om jag kan säga sådär. Vi ska till Skåne i alla fall, det kommer bli fett kul. Jag är fett taggad på det, vi ska borta en vecka. Jag tror vi kommer filma typ såhär varannan dag. Så det kommer komma en video typ varannan dag, det kommer bli fett nice. Vi ska till Tylösand, vi ska till Danmark. Vi ska kolla runt alla nice stränder i Skåne. För det är fett nice stränder i Skåne. Är jag sjuk fortfarande? Ja, men jag är mycket, mycket, mycket bättre. Om typ 2-3 dagar då är jag helt frisk. Så vi ska gymma i Skåne, vi ska pumpa bickor och trickor. Får Arlanda Express till Arlanda, vi ska flyga dit. Den går om typ så några minuter. Det är alltid så stressigt med Arlanda Express. Så häng med. Alltså, kör vi. Jag glömde min väska, jag glömde min fucking väska då. Vi ska inte flyga med Arlanda Express, men jag sa det. Julius sa att jag sa fel, så ja, nu vet ni vad jag ska göra. Hej ho, hej. Julius väska är så jävla gullig. En fucking nyckelpiga. Jag vet inte varför, men det är så här. Den har varit med om mycket. Den var med i Jönköping, den var med om, vad fanns, det heter det, Summerburst. Nu blir det Skåne. Ja. Hejsan allihopa! Shout out till Mocco! Bagage är för tung. Kontakta personalen. Åh nej! Den väskan väger 2 kilo för mycket. GG för roll, känner jag. Nu är vi på Max och vi ska käka lite hamburgare med smältost. Alla är taggade. Ja, skittaggade. Fan vad social du va? Han är inte taggad alls, men jag och Julian, vi är mer taggade än någonsin. Oj, nu går vi fram i kön här. Let's go! Vill du veta en rolig grej? Ja. Min väska? Ja. Jag brukar trycka in de här grejerna. Ja. Och jag kan inte koden, så jag måste typ... Jag kommer inte... Bra Daniel, like från mig. Jag får en applåd. Åh, fy fan vad gott. Nej, det här är... Det är livet. Livet är en mening. Jag måste bara säga det, alltså jag säger det i varje video typ, men det är så jävla många som skickar in videos till mig på Instagram när ni doppar cheese och bara dränker hamburgare med smältos och mack. Åh, vad gott det luktar. Fortsätt göra det, det är fett kul att kolla på. Jag försöker kolla på alla, jag försöker svara mesta. Så verkligen, big up. Tack till alla som gör det. Fortsätt göra. Åh jävlar, är de ny specialare? Det här, det är en ny specialare i varje video. Sen är det bara stänga locket, det hugger in. Smaklig måltid. Då bara ser man osten rinna ut där. Ja. Det här är nog bättre än Joppe och din ost alltså. Är det Joppe? Är det bättre kanske? Jag har ingen aning. Det här är sjukt. Det här är sjukt. Åh, vad är du för rolig grej? Jag fick en mumin-kopp. Åh, du tog såhär barnmeny. Daniel har blivit bebis. Men jag är inte så hungrig. Det som händer är att alla är lite här och var. Vi ska boarda planet nu. Samuel är här. Nu kör vi, du boardar. Julie är här. Och Theo är där inne. Nu ska man ta en sån här. Jag har 19, och, Julie. Eller 18. Hej! Nej. Där. Så. Bingo. Bingo lotto. Nu är vi på väg in till planet. Planet kommer i alla fall ta typ 55 minuter, en timme typ. Kan alla bara stå stilla? Jag håller på att fixa B-roll content här. Inte filma här. Wow, vi sitter på planet nu i alla fall. Jag sitter ensam och de tre, de bara dissar mig. Tjena, vi kör lite blackjack här live på planet. Vi dubblar oss. Vi vinner pengar medan jag flyger liksom. Men ska vi ses? Vi ses när vi landar. Vi gör så. Så vi hörs. Tja. Wow, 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 wow. Vilken sol. Vilken, är vi på Teneriffa eller är vi i Sverige? Alltså det är bra fråga. Jag vet inte alltså, jag vet inte. Nej, det är för kalla luften för Teneriffa. Ja, det kanske är. Det var grejer. Men ja, fan. Nu är vi framme i Malmö och King Kong skulle jag kunna säga det. Hoppas att Aden står och väntar på oss så inte vi... Ja. Nu behöver inte vi ta flygbussen och gömma oss. Nej, det behöver vi inte göra. Nu är det fritt fram. Nu är det fritt fram, nu vet han att vi kommer. Så det här ska bli jävligt kul. Det var en rolig resa, men jag hade jävligt ont i örat typ så här sista halvtimmen. Ni vet att jag har problem med mitt öra, speciellt mitt högra tycker jag. Mycket problem, men det gjorde riktigt ont ett tag där. Jag försökte så här blåsa ut sådär, men det gick inte. Det klickade bara till i mitt vänstra öra, typ. Så fan, det var skitjobbigt. Vi är fucking dammar! Nyckelpigen är med. Gunnlig med gundulligande väska på planet, så jag fick inte gå tillbaka och hämta det. Nu är vi här, nu är vi framme. Let's go! Vänta, han vloggar också, eller vad gör du? Ja, men jag har inte fått min mikrofon ju. Jag vet. Tjena! Kolla här, kolla här. Sparka bara, du måste sparka bara. Ja, det var med sig spark. Nej, okej. Aj, min tå. Jag var på den här flygplatsen typ 5 gånger i år. Jag skojar inte nu, det är, alltså jag bor på Malmö Airport känns det som. Men det är mysigt, det är litet, det är King Kong. Åh, det är... Kolla kärleken här, kolla. Det var bra. Härligt.
Snygg tröja. Oh. Tack. Mesha OMG hela vägen, förstår ni? OMG. Vi ska kicka som aldrig förr. Vi kommer flyga till Vellinge. Vi ska flyga till fucking Adrian. Ey! Vänta, är du redan här? Ja, tjena. Nu är vi framme hos Adrian PVP! Hej! Hej! Ja, det känns som jag var här precis, alltså som jag sa precis. Det är, men nu är vi här på riktigt, nu är vi här en vecka. Det ska bli så jävla kul, vi ska göra fett mycket som jag har sagt tusen gånger. Nice. Ja, det ska bli så jävla maxigt alltså. Ja, alltså men... det känns som att vi precis var här. Ja, eller hur? Alltså såhär, han tog studenten här, vi bara hejdå, ja, vi syns i Jönköping. Det är som att vi är tillbaka, alltså från flygplatsen. Ja, eller hur? Det är sjukt. Det är flygplatsen hit såhär, alltså favorit i repris kan man säga. Ja, Montuna boys. Hej, Daniels väska. Fuck Daniels väska. All right, ska vi kolla vart vi ska sova här då när vi är här hela veckan? Ska vi dela? Vill du köra här sidan? Alltid 10 och 12 där. Nej, jag ska inte göra in i hörnet. Alltid 10 och 12 är det bästa. Är det godkänt, boys? Ja, men Daniel kommer pilla mig i stjärten. Hallå? Daniel kommer pilla mig i stjärten. Du, jag ska göra kaos med dig. All right, grejen är så här. Det finns 4 olika sängar inne. Det finns en madrass där med 2 bäddar där. Det finns en säng i hörnet här och det finns en säng i hörnet där. Man vill helst ha den eller den. Ingen vill sova där. Så det vi ska göra då, det är en klassiker. Vi ska köra spin the motherfucking wheel. Så, där är säng 1, där är säng 2, där är säng 3 och där är säng 4. Vi börjar då med Julian då. Vänta, vänta. Vill vi ha lila eller vill vi ha röd? Den här sängen får Julle som blir nu, all right. Ge mig fucking, alltså ge mig 2. Jag ber. Nej. Ja! Så jävla det! Rättvisa segrar! Nu kör jag! Nu kör jag! Nu gör det, nu gör det. Rättvisa! Om det blir 2 så vill vi köra igen. Där är det helt okej. Okay. Jag vill inte ha här. Men jag la mig här först direkt när jag kom in hit. Till flera gånger. Okej, kom igen. Till flera gånger så är det riggat. Tryck, tryck. Vem är det nu? Stopp. Nej, jag var som med dig, Samuel. Nej, du har ju 2 år. Ja, jag har 2 år. Jag vill sova själv. Det vet du får sova själv. Jag sover där då. Ja, du fick ju det. Nej, då ska vi ligga och skeda. Ja! All right, då är det dags att dra till stranden då. Klockan är 7 på kvällen, men det är fett fint väder, det är fett varmt. Det är lite så här sköna vindar ändå. Man måste skita först. Nej, Daniel. Nej, men Daniel, det tar han minst en timme innan man drar iväg. Det tar Daniel skitlång tid innan han kommer, alltså han är så jävla seg. Alltså jag fattar, alltså det är helt sjukt verkligen. All right, vi är framme här vid någon strand nu och vi ska kolla om det är mycket folk här. Eller mycket folk, om det är folk här. Sanden är ju sjuk. Om det är dött här så ska vi dra till en annan strand. Där det kanske är lite mer folk, jag vet inte riktigt. Nu är vi på någon strand. Jag vet inte, är det Skanör? Det är Skanör. Skanör. Vilken jävla, alltså jag är inte van vid en sån här sand. Jag är van vid så här, inte jag heller. Så här Stockholmsstrand liksom. Stockholmsstrand. Eller sand menar jag. Daniel ska upp i båset där och vakta så att inte barn flyger ner i sjön och dör av hajar här. Medan vi badar och har det King Kong. All right, vi chillar här nu och det är bra vibes här känner jag. Eller vad känner ni? Skåne vibesen, de kickar in lite lätt. Man mår, vi chillar. Mår. Solen sista här som kommer in kanske, jag vet inte. Kommer ut också. Kommer ut. Ja, vem vet. Ta lite bilder sen. Ta lite bilder. In och kika Instagram. Allt finns där under. Sampa vet du på Instagram. In och följ mig och likea alla mina bilder. Nej, men Ica stänger om 50 minuter. Och vi ska handla med kött här. Vi ska grilla så vidare ikväll. Så vi måste... Vi saknar dig, dra med en liten stund. Och vi saknar dig, Joppe. Du skulle varit med här och hjälpt oss grilla. Men tyvärr. Han skulle ändå inte rört den där grillen. Nej, han skulle ändå inte rört den här grillen, känner jag. Och vi får se hur vi gör med det där. Men jag har en lösning. Ni på Snapchat, ni såg det innan, så vi får se om det blir någonting med det. I alla fall, vi softar lite sund och så drar vi om en liten kort också för vi ska hinna handla. Ja, alltså, det där är min! Samuel, vart kastar du den? Fan, vart anfall av det? Nu kommer en massa kings här. Tja, boys. Tjena. Skanör här, fan du, det är fin strand ändå alltså. Samuel, jag hittar en ny fotolokation. Ser du pilen där? Ja. Ej, vad nice. Tror du vi kommer upp där? Kanske. Nej, det gör vi inte alls. Du har varit där, hur kommer du upp dit? Klättra som in i helvete. Nej. Man ställer sig på annars axlar, det går typ annars inte. Det är typ 5 meter upp typ. Har du kommit upp där? Ja, det är typ 5 meter upp, jag ska inte. När man ska grilla hamburgare, då är det viktigt vad man liksom köper, såklart. Så vi ska in här nu på Ica, vilket är sjukt nice. Ni vet bara vad som innebär. Ica-osten.
ICA-osten. Aj, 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 vad är det jag ser? De vet att vi är stan. Aj, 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 vad är det jag ser? Aj, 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 vad är det jag ser? Åh, oh, fy fan. De här är jävligt bra. De här är jättebra. De här är otroligt bra. De bästa är såhär garant. Vänta. Nej, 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 nej. Är du fucking seriös? Driver du med mitt fucking liv? Ge mig garant, ge mig garant. Vår ICOS är slut. Vänta, nej. Ni ser ju populär den är, alltså man får, oh my god. Alltså, ICOS-osten är slut. ICOS-osten är slut. Fy fan. Vi får fan fråga här. Ja, alltså jag måste hitta ICOS här, helt otroligt. Jag kommer inte kunna göra hamburgaren. I tandpeter. Det är någon som jobbar ute i butiken, det finns inga ute liksom. Det finns inte i lager. Det var illa. Jag undrar varför den osten är populär alltså. Kanske för att den är fucking bäst. Botta med mozzarella ost på också. Fy fan vad gott. Fast det här är så här vit, tråkig, äckel ost. Han ska dubbelkolla med laget om de har vår ost. Vi hittar en ny person vi frågade. Oj, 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 om det finns ICOS, jag blir så glad. Vi fattar inte. Det här var ju, jag såg det. Oj, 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 det här är såhär bappbröd. Är ni tråkiga eller? Det här var ju bappbröd. Ja, men bappbröd, alltså nu är vi inte på bapp, Daniel. Nej, just. Vi är på fucking Ica nu i Skåne. Ja, vi är Ica bröd. Hallå, är nötfärs bäst eller hamnland? Nötfärs är det man ska ha. Det är helt slut. Ja, okej. Men ska vi ha picklad rödlök? Det är helt slut, det är helt slut. Någon ska ge till mig på Instagram att vi borde testa picklad rödlök. Och nu köpte vi två sådana här. Jag vet att det är skitgott i början, jag åt det idag faktiskt på Max. Det är otroligt nice. Så big up till det som skrev det här, det är ett bra tips för jag har glömt bort det faktiskt. Så nu testar vi det här och ja, det kommer skitgott. Då går vi på jakt efter bacon här. Bacon, bacon, bacon. Vart har vi bacon? Jag vet inte. Ja, där. Och nu ska vi inte köpa fläsk. Nu ska jag hitta bacon här. Här är då vår korg. Vi tog en sån här så vi kan spruta gott på varandra. Och så har vi tagit med det. Vi har chips också. Okej, men det här är allt man behöver till en början typ. Yo, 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 yo allihopa. Nu är vi hemma. Och nu är det dags att grilla. Tishan är på. Jag ska med mig den här endast för grillningen. Alltså, när den här tishan är på, då är det dags. Då vet man att då är det grill liksom. Jag tog precis en dusch. Ja, din helgdag tisha för som inte vet. Nu har vi handlat massor med kött. Vi har 1,8 kilo nötfärs, vi har 1,6 kilo, ja men det borde räcka. Vi har 4 bröd, vi har lite picklad rödlök, vi har cheddarost och vi har toast alla mozzarellaost. Vi har halloumi som inte jag ska ha, eller halloumi, eller halloumi som vi säger. Vi har isbergssallad, vi har tomater, vi har bacon och vi har en startklar Samuel redo för att grilla hamburgare. Men vi har ett problem, häng med ut. Alltså vi har ju diskuterat om det här hela morgonen och vi har diskuterat om det här hela dagen, hela tiden innan vi har stuckit hit. Vad är det här? Vad är det här? Rör inte på den, vad gör du? Oh my god, jag rör den, fuck. Det här är en landman, det är... Det enda som är Weber, alltså här är... Vi har ju Weber-verktygen här liksom. Och sen har vi en lapp så här. Bam. Och nu är det ju typ en Weber. Kolla, Weber där, Weber där. Jag känner så här, om jag bara nuddar liksom... Nu håller jag i en Weber, ska man kunna säga. Som jag liksom sköter mig åt... ska vi se, det här hållet. Och gör så här. Då är jag egentligen, då rör ju inte jag landman. Landman är det värsta man kan ha. Jag är ledsen av den. Alltså jag ber om ursäkt, vi hade en Weber innan, men den brann upp. Och så var det mamma som fick välja grill och hon valde denna. Håll inte så långt ut på skaffet, om du tar till exempel här inne, då får du lättgrepp, så kan du bara göra så. Tack så mycket. Danne, det var som du vet så du liksom kan. Ja. Nej men det är lite tråkigt att jag grillar på landman. Det är en skandal och jag förväntar mig mycket dåliga kommentarer på videon och jag är värd det. Jag förstår att ni känner en ilska på mig, mot mig. Och det förstår jag. Jag känner det på mig själv också. Det här är inte okej. Jag vet att Joppe kommer kolla på videon. Han kommer vara jävligt besviken. Och jag är besviken på mig själv. Men vad ska jag göra? Jag vill grilla. Och det här är den där grillen vi har här. Okej. Är det okej? Okej, det är lugnt. Tack. Det är lugnt. Tack. Okej, vi fortsätter. Ja. Det är i alla fall en gasolare. Det är nice med gasolare. Jag föredrar ju kol. Men det är... Kola är mycket bättre alla dagar, ja. Men det går snabbare med gasol och det funkar, det är nice ändå. Klockan är liksom 10:10. Klockan är 10:10, snart kycklingdags, så vi ska göra lite börjare, så häng med in. Okej, då var det dags med börjarna här. Så jag tänker att nu är det min tur, det här brukar Joppe sköta. Så ska vi se om vi tar där. Det är som Joppe säger, det här är som att dela upp pengar ungefär. Det här är liksom, får någon en centimeter för mycket, då blir det krig helt enkelt. Då börjar vi med den här rackan. Ska vi se vad han går för helt enkelt. Daniel står och fixar lite grönsaker här som ni ser. Här har vi lite extra tomat om de blir hungrig. 328 gram, det är ganska perfekt. Det var 320 var va? Det här är pengar mina vänner. Det här är en jätte, vi ska se vad den väger. 407 gram, ja du, tänker man fick äta den här rackan. Byte mid så att säga. We'll be right back.
nu ute vid grillen här, Weben då så att säga. Köttet är klart, jag blev faktiskt jävligt nöjd. Ni kan säga själv, Joppa hade säkert gjort det på bättre. Oj, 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 kolla här, 3 paket bacon. Bam! Eller är det 3? Det är 3 paket bacon. Jag har räknat, det kommer gå åt. Jag tror att det här nästan inte ens räcker till våra burgare. Och vi har allt startklart här. Det är fina grejer. Men... Lägga bacon här, kan vi ta den här? Det är en grej jag undrar nu. Värmen här som ni ser här, den står... Ah, nu dör inte! Den står på 250 grader. Och jag får med att det är 250 grader man ska grilla på, men... Vi ringer experten Joppe och kollar vad han har att säga om det. Tjena! Hallå? Tjena Joppe, jag står här och grillar på en landman, förlåt, men... Och det är en gasolare, jag har en fråga här, grader, 250, är det bra att lägga på i början då? Ja, 250, det är fan bra alltså. Det är bra? Det är, alltså, ja, 250 är bra. Okej, okay. Ja. Kanske, alltså jag skulle typ kunna säga... 225 liksom, 200 typ. Okej, 225. Ja, men då får jag kanske skruva ner värmen lite. Ja, men lite. Ja, lite. Ja, men då får jag... Eller bara öppna locket liksom, så blir det lite svalare. Ja, exakt. Ja, jag förväntar mig inte samma kvalitet på början nu, men... Nej, men det kommer inte bli det liksom. Nej, jag vet. Fan. Ja, ja. Men du, jag satte så här en Weber så här, papperslapp över landmanloggen. Så... Och sen har jag... Jag har Weber-verktyg, så jag håller ju en Weber-grej liksom. Förstår du vad jag menar? Verkligen, du håller en Weber kan jag säga. Ja, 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 exakt. Så jag får se hur det går. Men det borde nog gå okej. Yes. Ja, men tack. Vi hörs. Super. Ja, kör. Super. 250 är okej, men 225 som Joppe skulle vara... Då räcker det med att du lyfter. Sådär, ja. Okej. Då gör vi så här att baconen, det skulle vi faktiskt ha lagt på innan. Men, grejen är så här. Vi ska lägga dem och... Ja, nu var jag lite fel här. Vi ska lägga dem på sidan. Lodrätt. Vågrätt. Exakt, sådär. Och sen när baconen är klara, då lägger vi dem här uppe. Det vi skulle kunna göra nu egentligen är väl typ... Ja, det här skulle vi gjort för länge sedan. Jag tar den med händerna och stackar den. Så nu var det lite... Jag offrar. Fan Daniel, nu måste vi vänta med burgarna. Ja, vi får vänta med burgarna. Vi låter baconen bli klara, men det går skitsnabbt för baconen att bli klara. Speciellt på en grill. Så baconen ska bli klara, och vi hörs när de är klara. Och vi hörs när det är dags att slänga på köttet på grillen och bara daska. Jag skrev, när man delar upp köttet så alla får lika mycket, så är det som att dela upp, vadå? Pengar? Eller jag bryr mig inte. 76% har svarat pengar, och den har varit uppe i 9 minuter. Och många kanske inte förstår det, men det som jag sa innan, alltså dela upp köttet är som att dela upp pengar. Köttet är, det är värdet i allting. Köttet är det alla vill ha. Köttet är, vad ska jag säga, det är obeskrivet. Köttet är wow. Så ni som skriver att ni inte bryr där, vad fan håller ni på med? Vad skriver ni? Alltså, vad tänker ni med? Ja, jag fattar inte vad ni tänker med. Det är någonting som... Ja, jag har inga kommentarer. Ni som svarade pengar, wow. Så där mina vänner, då är baconet klart. Vi har stått och grillat där ett tag. Och nu tycker jag det är dags att daska på burgarna helt enkelt. Så det man då gör, det här är ju saltade och pepprade. Så det man då gör är att man lägger bam så. Och sen saltar och peppar på den sidan. Så vi kan ju lägga där. Ja, ni hör ju, det är inte samma ljudeffekt som på Weben. Och det är det jag menar. Det går ju liksom inte riktigt att få den. Det är lite som när jag ska ta bilder med en Panasonic. Det är inte lika klick som Sony. Alltså, no hate med din kamera, den är jättefin. Men... Tack, min egen filmkamera liksom, du tar bilder, förstår du. Så kör vi de här två rackarna då där i kanten, va? Vi har bacon för hela familjen, så om det är någon som vill ha lite där, så är det bara hojta i kommentarsfältet, så... Ska vi se till att... Samhälle. Exakt. De här ligger väldigt fint nu. Nu ligger de här baconskivorna där uppe, som ni ser. Och varför ligger de där? Varför ligger de där? För där behåller de värmen. De liksom inte så här... Vad ska man säga? De kan inte brännas där, men de får fortfarande värme. För bacon blir väldigt lätt... Vad ska man säga? Det fryser till. Det blir väldigt lätt ljummet. Ganska kallt och väldigt hårt. Men där behåller de sin goda... smak, fettet ligger kvar och degar som ni ser där. Där då menar jag, inte köttet. Vi stänger locket så att det blir lite mer värme här, för just nu så har vi sjunkit värmen. Ska vi se till väldigt lågt på, ska vi se där, det är under 100 grader, vi ligger på 90 ungefär. Så oj, oj, oj. Vi skulle behöva glida upp på en, som Joppe sa, 225 egentligen. Men den här gick bara upp 150-160. Ja, det är det jag menar, det är landman, alltså det är inte mitt problem. Det är hans, där bak. Det är lugnt, Adrian. Det är lugnt. Vänder precis på det här köttet och den har ju en fin stekyta som ni kan se där. Vänder på den här rackaren och kollar där mår. Ja, men det är väl någon liknande. De här längre in har ju då fått lite mer värme. De har mått lite bättre så att säga. De har fått en bättre uppväxt om man ska jämföra med livet. Den här håller på att gå i bitar, ser jag nu. Så då får vi hjälpa. Nej. Det är lugnt, jag lagar en sig med ost. Ja, osten är limmet liksom. Ja, osten är limmet, det har jag lärt mig.
efter mina grillningar. Tog en lektion hos Joppe och han lärde mig det, att det är ett lifehack faktiskt, att man kan limma och börja med ost. Om du i kameran också vill lära dig hur man grillar på rätt sätt, gå in på Joppes lärarskola för grillning.com så kan du exakt. Lämna länken i beskrivningen. Han finns ju på Instagram också, på Instagram, om ni skulle behöva snabba tips. Om ni står där på grillen och bara jag panik, vad gör jag? Skriv till Joppe. Oj, oj, oj. Gott folk, det är dags för osten. Och det här är det roligaste och det här är det trevligaste. Oj. Alltså, wow. Jag kollade till köttet, både de där inne och här ute. Det är prima. Bapp ringde och sa, Samuel, vill du jobba här? Jag sa nej, tyvärr kan jag inte, jag har inte tid. Det här är sjukt nice. Det här kommer bli riktigt bra, tror jag. Det här brödet kan vara King Kong. Det här är så bra. Det har så, Joppe, du missar någonting. Du skulle ha tagit flyget hit på oss alltså. Nu ostar vi. Det här är det roligaste. Och det här är... Eller det roligaste är ju att äta såklart. Theo måste komma hit för han vill testa sina läskig mozzarellaost på sina. Ja, det blir inte det. Det är sån här konservitost. Jag gillar den där cheddar, den där gula, orange osten. Det är någonting jag faller för. Det är någonting jag skulle kunna bli tillsammans med. Många frågar mig bara, Samuel, varför har du ingen brud? Och jag säger att jag försöker hitta kärleken i osten. Och jag är väldigt nära just nu. Jag funderar bara på vilken sorts cheddarost jag ska liksom rikta in mig på. Nu börjar jag få lite så här fint bubbel här. Och det här är ju då något man strävar efter. Det här är något man skulle kunna gifta sig med om man vill det. Hallå där, det skulle jag gärna kunna göra. Nu sitter vi då och mastrar ihop burgarna så att säga. Det är otroligt, bara kolla. Ser ni brödet, hur perfekta de är, det är helt sjukt. Och det jag då gör nu är att jag tar ett trevligt kött här. Kan inte alla smaka samtidigt? Jo, vänta. Vänta på oss då. Och så lägger jag, jag kommer inte köra en dubbelburgare, jag kommer köra två. Så två olika. Så ett sånt här kött på varje burgare. Och så nu tar jag då lite pickad rödlök. Inte för mycket, för de här är väldigt dominant i smaken, som jag skulle kunna säga det. Så inte för mycket här. Det här är perfekt. Och så lägger vi på det, inte alls. Jag glömde en viktig grej. Bacon, häng med. Vi har ett problem med baconen. De är stenhårda. Och det här är en tråkig grej. De är hårda som fan. Vissa gillar det. Det är jättegott. Men, jag vet inte riktigt hur det kommer smaka i början. Det här är ett litet minus tyvärr. Men, alltså smakar ju det. Ta en tugga. Det är gott. Visst är det gott? Vanlig bacon, vad är det? Det är jättegott, men. Jag vet inte hur det kommer smaka på själva början. Det jag då gör är att jag kör bara sådär. Och så smäller vi upp den. Och så har vi en burgare. Här har vi en klar. Och som man kallar den för V2-specialen, eller vad, har något trevligt namn till den, det vet jag inte riktigt. Och så kör vi en till burgare där då, va? Vet du bara en ex-Joppe, va? Ex... Joppe inte med. Men det... Okay. Ja. V2-burgaren, ex-Vellinge. Och sen skulle jag behöva ha lite pickad rödlök om du skulle kunna... Däcker det här, vill vi ha mer? Jag vill ha mer. Ta typ två sådana till. Ta lite mer. Kolla. Det är skitbra. Burgaren är klar. Ses minut. His or this skulle jag kunna säga där, va? Och då vill jag att ni lämnar en kommentar i kommentarsfältet vad ni skulle gjort med den här början. Vi syns när vi ska ta ett smakprov och det kommer bli intressant som BRB. Så där, nu var det dags att ta ett provsmak av den här början. Så ska vi skåla och köra eller? Fem för alla för fem. Skål. Bam, Julia Sting ser jävligt maxad ut. Det är med maxad kan jag säga. Jag vet inte, jag ska inte tugga på dem, men det löser vi. Helvete vad gott. Det här, mina vänner, om ni upplevt sex någon gång, så kan jag säga att det här är nog bättre än sex, ska jag säga. Fy fan vad gott. Min mun är för liten. Min bröst är stor. Tomaten, pickade rödlöken. Har vi bestick? Nej, det har vi inte. Behövs det? Nej.